Oh, holy fuck. Då får vi köra bok-tiktokare Jasmin. Köp den där! Ändå tiktok-kändiskakan. Rambolet. Ska vi dela på den och se hur det ser ut? Åh, den är helt moist. Men gud, vad har vi i bakgrunden för något? Då var det liksom cigg och tamponger. Kolla. Oh. Oh, holy fuck. Där var taxi. 10 av 10. Oh. Krummel. Rekommenderar. Också, det här var inte ens min kaka. Jag bara... Jag tar halva! Skål!